I den här presentationen ska vi börja titta på de afrikanska handelsimperierna som växer fram under perioden från ungefär år 600 och existerar fram till ungefär år 1400. Men jag tänkte börja med att säga någonting om afrikanska epoker, för nu har vi tittat på den tidiga afrikanska historien, och det är bra att börja fundera över just det här med epokindelning och sånt. Som vanligt så går det inte att utan vidare ta till exempel den västerländska epokindelningen och använda på en annan kontinent som Afrika, utan man får fundera lite och se vad kan man hitta för lämpliga avdelningar som kan funka. Och så här ser min epokindelning av Afrikas historia ut. Jag börjar med forntiden, som jag då definierar som den här perioden från 3000 före vår tideräkningsbörjan till år 300 före vår tideräkningsbörjan. Och det här motsvarar egentligen då den tidsperiod då det forntida Egypten är en självständig stat. Och sen kan man tala om antiken, kanske lite sisådär använder det, men ja, jag tar in det i alla fall för det är bekant begrepp. Och det blir då kanske den här tiden från då 300 före vår tideräkning till år 600 ungefär. Och det här är då romarriket som dominerar Medelhavet och Nordafrika. Och mot senare delen av perioden så kommer då det etiopiska Aksum-imperiet fram och blir dominerande i Röda havet, Nordöstafrika. Så här långt så känner du förhoppningsvis igen de här epokbegreppen, men efter det här så tycker jag att det är svårt att använda de europeiska begreppen. Så därför talar jag inte om afrikansk medeltid, utan jag kallar det istället för handelsimperiernas tid. Och det blir då den här perioden ungefär 600-1400. Och det centrala med handelsimperiernas tid som jag kommer tjata om, det är att det är handel över Indiska oceanen. Medelhavet spelar också roll via Sahara. Vi ska titta närmare på det. Men det är alltså Indiska oceanen och Medelhavet, Sahara, öknen som är de viktiga handelszonerna under den här tiden. Sen, det vi ska titta på i nästa presentation egentligen, kallar jag för Atlanthandelns tid. Och det är 1400-1800. Det här handelssystemet som Afrika redan ingår i då över Indiska oceanen, det kommer att tas över och ersättas av ett Europa-dominerat handelssystem där Atlanten snarare är i centrum. Och Afrika är med i det här också. Men det sker en skiftning av vad som är det viktiga. Och under Atlanthandeln så är ju det Afrikas roll i världshandeln blir att sälja slavar. Och det får en del konsekvenser som vi ska fundera över längre fram. Och sen 1800-talet kallar jag för kris och ockupation av främmande makter. Och det här är ju det som i standard historia, europeisk historia, brukar kallas för imperialismen. Och sen från 1960 kan vi tala om självständighet. Det är när de här europeiska kolonialimperierna kollapsar och de afrikanska staterna blir självständiga. Det här är någon slags epokindelning som jag försöker utgå ifrån, och det kan vara bra för dig att känna till och fundera över vad du tycker är rimliga gränsdragningar och vilka som är orimliga. I alla fall, nu är det handelsimperiernas tid vi ska titta på. Och som jag sa då, så är det
handelsnätverk som uppkommer och förstärks under den här tiden. Vi har sett det här lite tidigare, att det fanns ju handel över Medelhavet och Röda havet. Men under den här perioden från ungefär 500-600-tal så utvecklas nya handelsnätverk. Och dels så är det här alltså genom Saharaöknen. Och här spelar islam en viktig roll. Jag nämnt det tidigare, spridningen av islam i Nordafrika på 600-talet. Och sen att islam sprids vidare söderut i Afrika till då Väst- och Östafrika. Och det sker då framförallt genom handel. Någonting som är viktigt här är användningen av dromedaren, den enpucklade kamelen, för att kunna upprätta säkra och regelbundna handelskaravaner genom Saharaöknen. Det är lite jobbigt att ta sig fram där annars, men med hjälp av dromedarerna så underlättas det. Och genom den här handeln, som sagt, så sprids islam till både Väst- och Östafrika. Det andra stora nätverket som växer fram, det är i Indiska oceanen. Även här spelar araberna en viktig roll. De handlar via Röda havet och Persiska viken, och via Iran så handlar de med Indien, och det stimulerar att de utvecklar båtar som gör att de kan färdas mer och handla sjövägen med Indien, och då börjar de också resa söderut och få kontakt med folken i Östafrika, och så uppstår handel där. Så det här blir en väldigt viktig och expanderande handel som fortsätter under lång tid. Och med tiden, när vi kommer fram till sådär 11-1200-talet, då blir det här också ihopknutet med Östasien och Kina, den här handeln över Indiska oceanen. Fanns mer tidigare, men mer indirekt. På den här kartan så ser du några av de viktigare stadsbildningarna under perioden ungefär år 1000 till 1500 i Afrika. Och det är några av de här som vi kommer titta närmare på. Dels de grönfärgade i Västafrika. Handelsimperierna där ska vi titta lite på. Sen i Östafrika, de östafrikanska staterna med de här städerna utmärkta, Mogadishu, Zanzibar, Malindi, Mombasa och Kilwa, ska vi också titta lite på. Och sen det blåfärgade nere i söder då, det som brukar kallas för Stora Zimbabwe, ska jag också säga någonting om. Men jag tänkte börja med Västafrika, och här är det som sagt karavaner genom Sahara, som är det centrala. Och grejen är det, man kan inte åka hur som helst genom Sahara, utan det är vissa karavanrutter som går via oaser, alltså vattenkällor, som är viktiga för att kunna transportera varor genom Sahara. Och då är det så, har man kontroll över de här oaserna, då kan man kontrollera den här handeln. Och det är det de här västafrikanska handelsimperierna bygger på. Kontroll över karavanhandeln. Och det byggs upp egentligen tre stycken större imperier i Västafrika under den här perioden, som alla bygger på det här. Att de tar kontroll över karavanrutterna, och så kan de ta tull på varorna som flyttas därigenom, och då tjänar de en massa pengar. Vad var det för varor man handlade med här då? Ja, det är framförallt två stycken som är riktigt, riktigt viktiga. Det är salt och det är guld. Guld säger sig själv, det är alltid en viktig handelsvara, ädelmetall. Salt var väldigt, väldigt viktigt också, och anledningen till det är att salt, ja, idag ser vi kanske salt mest som en krydda, men förr var salt helt centralt för att kunna bevara mat. I en tid när man inte har kylteknologi, hur ska man kunna bevara matvaror som lätt förstörs, som ja, kött
och fisk och så. Ja, svaret är att man saltar in det. Och då håller det mycket bättre. Så salt fungerar som ett konserveringsmedel. Och det gör att det blir väldigt, väldigt viktigt i mathållningen. Det betyder också att mat för ofta var väldigt, väldigt salt. Om man inte händelsevis fick färsk mat någon gång. Tre stycken stora imperier växer fram på just det här kontrollen över guld- och salthandeln. Och det är, det första brukar kallas för Ghana. Det är på 900-talet som det växer fram. Men så småningom så får Ghana konkurrens och blir övertaget av Mali. Som är då i mitten av den här perioden, fram till slutet av perioden egentligen. Från 1200-talet till ungefär 1500. Och sen egentligen då lite över in i nästa period, den atlantiska åldern, är imperiet Songhai som är på 1500-talet. Och där har jag de andra, alltså både Ghana och Mali, de kollapsar inte på något plötsligt sätt. Utan det är mer att de är dominerande och sen så tappar de sin dominerande position. De försvinner inte utan de lite mer tynar bort, finns kvar men i mindre omfattning. Och blir mindre och mindre betydande. Songhai däremot kollapsar med ett brak år 1591. Och det är krig mellan Songhai och en annan stat. Nämligen den nordafrikanska staten Marocko. Och det är Marocko som invaderar Songhai och besegrar dem. Och slår sönder hela det imperiet. Det är därför det är ett exakt årtal där med 1591. Som slut för det imperiet. En av de här tänkte jag säga lite mer om. Och det är Mali som är det mest kända. Det mest långvariga av dem. Och det är... Ja, nu är Mali och Songhai är ungefär lika stora. Så jag kan nog inte säga att Mali var större än Songhai. I Mali-imperiet så... är islam den dominerande religionen. Inte den enda. Typiskt för malinesisk islam i den här tiden är just att det är en ganska öppen blandform. Alltså islam blandat med en del lokala föreställningar. Och så, och det finns folk i Mali som håller fast vid traditionella afrikanska religioner som inte blir muslimer, och det är helt okej i Mali-riket. Men muslimerna i Mali får en dominerande position, det är de som sköter statsadministrationen, och här kommer just då skrivkonsten in. De har den arabiska skriften som är väldigt effektiv för att kunna administrera staten, hålla koll på beskattning, hålla koll på tullintäkter och sånt. Mali har en väldigt stor ekonomisk och militär styrka under sina glansdagar. Det är lite svårt att mäta detta, men det talas om att de hade en stående armé på 100 000 soldater på sådär 1300-talet. Låter kanske lite mycket, men det var ett stort rike med en yta motsvarande ungefär halva Europa. Så det är nog inte omöjligt. I vilket fall så var de så pass starka så att många så här nordafrikanska arabiska furstar söker ofta hjälp från Mali. Om de blir av med sin tron eller så kan de söka sig till Mali och be om hjälp där och försöka få Malis stöd. Så de var en viktig stor politisk spelare. De hade också en enorm ekonomisk styrka och dominerar totalt den här karavanhandeln. Och det är guldfyndigheterna i Mali som är basen för det här väldigt mycket. Vi ska återkomma till det med ett exempel tänkte jag strax. På den här bilden som vi har här har vi ett exempel på en malinesisk krigare. En ryttare till häst. Och det här är bra att lägga märke till, alltså i Sudanområdet där Mali har sin maktbas.
Där går det ju att ha större boskap, kor, hästar och så. För där finns inte någon sömnsjuka. Och just då hästar, så att man kan ha kavalleri, ryttare i krigföring, blir naturligtvis ett väldigt kraftfullt maktmedel. Det här jämför med Europas medeltid, riddarna där liksom. Det här är ungefär motsvarande. Och det här gör Mali till en väldigt stark militärmakt. Samtidigt så är det här också en begränsning för deras möjligheter till territoriell utsträckning, utvidgning. Alltså, hästarna, den här militärstyrkan, har ju svårt att ta sig fram i öknen, så där kommer man egentligen ingen vart. Och kollar man då mot söder, ja, där kommer det här regnskogsbältet med sömnsjukan, så där funkar inte det här malinesiska kavalleriet heller. Så samtidigt som användningen av hästar ger Malin styrka i deras kärnområde, så innebär det också en begränsning. Deras militärmakt bygger på rytteri, och det gör att de kan inte utsträcka sitt välde hur långt som helst, utan geografin kommer in där och stoppar dem. Den viktigaste staden i Mali var Timbuktu, som inte var Malis huvudstad. Ibland så blandas det ihop. Huvudstaden i Mali heter Niane. Timbuktu var däremot den viktigaste staden. Det var en sån här karavanhandelsstad. Den blev väldigt, väldigt rik. Och det blir också, kan man säga, det är inte den politiska huvudstaden i Mali, men det är på många sätt den kulturella huvudstaden. Det byggs många moskéer där, det finns arkiv där över riket och så. Och det är dit alla lärda, alla akademiker liksom, reser dit. Det blir också ett resmål för många muslimer från Nordafrika och Mellanöstern, att man ska ta sig till Timbuktu, för det är en så viktig intellektuell stad under den här tiden. Och Timbuktus rykte finns kvar långt fram i historien, på 1800-talet, när européerna kommer att börja erövra Västafrika. Då är en sån här sak som de här europeiska soldaterna och generalerna pratar om, är just den sägenomspunna staden Timbuktu som de vill erövra. Två stycken malinesiska härskare kan vara intressanta exempel att ta upp. Mansa Abu Bakari, slutet av 1200-talet och början av 1300-talet, är bra att känna till. Han är känd för en väldigt viktig sak, och det är att han börjar göra upptäcktsresor över havet. Han skickar flottor västerut för att ta reda på vad som finns där. Finns det land där? Och om man ska tro källorna som berättar om det här, så skickar han först iväg en flotta och ingen båt kommer tillbaka. Och då låter han utrusta en mycket, mycket större flotta som han själv leder och åker iväg med. Och han kommer aldrig tillbaka till sitt land. Och runt de här malinesiska upptäcktsflottorna som Mansa Abu Bakari skickar iväg. Mansa är förresten, det är kungatiteln i Mali. Så ja. Kung eller kejsare, Abu Bakari. Men de här upptäcktsflottorna som han skickade, det har diskuterats ganska mycket. Sådär, ja, vart tog de vägen? Gick de under till havs? Eller kom de fram någonstans? Och ja, om de kom fram, vart kom de då? Ja, var ligger väster om Afrika? Sydamerika. Och här finns en diskussion om liksom, ja men, kom de fram, kom de inte fram? Det är svårt att säga någonting säkert om det här. Det är verkligen inte omöjligt att de kom fram. Det finns en del tecken som tyder på det. Viss arkeologisk evidens som skulle kunna vara tecken på att de faktiskt kom fram. Men det vi däremot kan vara säkra på, det är att det här leder inte till någonting bestående. Det är inte så att det upprättas någon handelsrutt
mellan Sydamerika och Västafrika vid den här tiden. Mansa Abubakari kommer aldrig tillbaka till sitt land. Och det är lite svårt att liksom få ihop det här med om de hade kunnat åka tillbaka. Då hade de förmodligen gjort det. Men det gör de inte. Så förmodligen så sjönk merparten av de här fartygen. Några kanske kom fram till Sydamerika. Och det skulle kunna förklara då vissa arkeologiska spår som finns. Som kan möjligen tyda på att det fanns västafrikaner i Brasilien ungefär. Vid den här tiden. Men det blir ingenting bestående av det här. Och reaktionen i Mali när Mansa Abubakari åker iväg säger också en del om det här då. För det är då hans bror Mansa Musa den första som tar över. Och han tycker att det här verkar helt vansinnigt att satsa massor av pengar och riskera massor av människoliv på att skicka iväg de här stora flottexpeditionerna som aldrig kommer tillbaka. Så han slutar med det. Vilket i sammanhanget känns ganska rimligt. Utan lägger pengarna på det egna samhället istället. Och på att på diplomatiska relationer. Här är en bild av Mansa Musa från en arabisk 1300-talskarta. Och den visar just hur Mansa Musa sitter och håller en guldklimp i handen. Det här var det Mali var känt för. Men det är också så att Mansa Musa han företar en större expedition. Men då en diplomatisk expedition och religiös. Som muslim så ska han ju göra en pilgrimsfärd till Mekka någon gång i livet. I praktiken gjorde ju alla det, men det fanns ändå en tanke om det. Och han gör det och passar då på att besöka alla de olika muslimska staterna som han passerar igenom då i Nordafrika på vägen till Mekka. Och det här gör ett väldigt, väldigt intryck, därför att den här malinesiska expeditionen, när de kommer till städer så delar de ut massa guld till folket som gåvor. Och det gör att alla blir helt liksom superimponerade av Malis rikedom, samtidigt som det också leder till problem i Egypten. Så delas det ut så mycket guld till folket så att Egypten drabbas av galopperande inflation och har alltså ekonomiska problem i sådär 20-30 år efter, därför att Mansa Musa har delat ut så mycket guld. Och det säger någonting om hur rikt och mäktigt Mali var vid den här tiden. Vi lämnar Västafrika och går över till Östafrika. Här kan vi tala om Swahili-staterna. Det är den här blandningen av det är bantufolk. Swahili är ett bantuspråk, men så har de också då tagit in en hel del arabiska. Och det är just det här, den östafrikanska kusten i nuvarande Tanzania, Kenya, delar av Somalia som hör till de här Swahili-staterna. Det här var stadsstater, alltså ungefär som i det antika Grekland. Det var inte sammanhållet, utan det var de olika städerna var sina självständiga småriken. Och så kunde de hålla på att bråka sinsemellan förstås, och ibland så fanns det de som var mer dominerande än andra. Och så, men oftast så var de självständiga från varandra. Ofta brukar man betecknas med Zanji-staterna. Och det här är så vitt jag vet en arabisk beteckning på dem. Det är vad de kallades av araberna som de handlade med. Och som vi ser på den här kartan, här ser vi liksom då de här Swahili-staternas roll i handeln över den Indiska oceanen. De är liksom ena ytterpunkten på det, och Indien hamnar väldigt mycket i mitten. Jag ska inte gå in mer i detalj på de här olika handelsrutterna, men jag tycker att det är bra att se det här. Att så här såg det ut då någon gång från 500 till år 1000 i Indiska oceanen. Att här fanns det handelskontakter, ganska livliga sådana. Och
det här fortsätter också att utvecklas under 11-12 1300-talet. På 1300-talet så börjar det stoppas upp och så. Och sen så småningom så tas ju hela den här handeln över av då Atlanthandeln. Men här fanns det en väldigt utvecklad handel på den här tiden. Vad var det för varor som Swahili-staterna erbjöd i den här handeln? Ja, kaffe bland annat. Kryddor. Men den viktigaste var slavar. Slavhandeln är ingenting som är typiskt för Europa när de kommer in och börjar handla över Atlanten. Utan det finns alltså tidigare här. Det finns både slavhandel lokalt i Afrika men också över Indiska oceanen. Och då var det framförallt i arabvärlden och Iran som slavarna gick. Våga inte svara på hur många slavar som exporterades till Indien och Kina. Jag känner inte till att det skulle vara i någon större mängd i alla fall. Den tredje, eller tredje handelsimperiet vi ska titta på, brukar kallas för Stora Zimbabwe i södra Afrika. Namnet som användes då var Mwene Mutapa. Zimbabwe betyder egentligen inhägnat område, eller ja, muromgärdat område. Men Stora Zimbabwe är namnet på den centrala ruinen som finns kvar där idag och som vi ser en bild av här. Och Stora Zimbabwe påminner mer om de västafrikanska handelsimperierna. Det är alltså ett sammanhållet rike med både jordbruk och handel. Det som gör dem riktigt rika är handeln som också då är över Indiska oceanen. De har kontakt med de här Swahili-staterna men inte själva en Swahili-stat. Och de handlar med dem. Och det är framförallt det som Stora Zimbabwe har att erbjuda är guld. De har stora guldfyndigheter. Och det blir då grunden för deras rikedom. Stora Zimbabwe är också intressant i ett, vad ska vi säga, historieskrivningsperspektiv. För här kan man se den eurocentriska historieskrivningen. Hur framställde man det här imperiet förr? Alltså européerna upptäcker ruinerna av Stora Zimbabwe i slutet av 1800-talet. Och måste då liksom försöka förklara hur kan det här komma sig? Att det finns de här väldigt imponerande ruinerna. Och i det här klassiska eurocentriska historieskrivningen så ja, den är väldigt rasistiskt präglad. Alltså idén var att allting kommer från Europa. Och andra folk är liksom inte värda någonting. I det här fanns nu nyanser så att man kunde liksom erkänna att jo, men alltså kineserna och araberna hade ju kommit med en del, men det var inte lika bra som det europeiska. Och när då européerna håller på att erövra Afrika och ska förklara sådana här gamla civilisationer i Afrika. Hur gör de då det? Ja, alltså de västafrikanska och östafrikanska, det förklarar de med att afrikanerna har blivit påverkade av araberna. Det är alltså ingenting eget som afrikanerna har gjort, utan de har bara lånat av araberna, ett högre stående folk då. Och på så sätt så bortförklarar de västafrikanska imperierna och de här östafrikanska statsstaterna. Man kan ju fundera på det där argumentet. Även om det är så att Västafrika, de imperierna där tog många influenser från islam och araberna. Vad säger det? Samma sak gäller väl för Västeuropa? Det finns ingen ursprunglig västeuropeisk civilisation. Den kommer ju från, det var ytterst sett från Grekland som i sin tur var influerat av Egypten. Så ja, det där argumentet är, ja, det känns som att européerna på 1800-talet inte riktigt
ville tänka så långt. Men det stora problemet blir då när européerna kommer till och hittar stora Zimbabwe i södra Afrika. För här finns det liksom inga influenser från islam eller araberna eller så. Och hur ska man då förklara det här väldigt imponerande bygget? Och då börjar européerna helt enkelt hitta på. Säger att alltså, utgångspunkten är att afrikaner kan inte själva ha byggt en sån här imponerande civilisation. Det vägrar vi inse. Och därför så börjar de resonera om att det här måste vara liksom en romersk koloni. Att det är någon romare som har flyttat iväg som man inte kände till tidigare. Och sen flyttat till södra Afrika och byggt upp det här och så. Och det går faktiskt så långt som att man hackar bort en del, inte inskriptioner utan mer dekorationer som visar på att det här är liksom tydligt av ett afrikanskt ursprung och inte av något romerskt ursprung eller något sånt. Och det är, idag så är allt det där egentligen bortsopat då, de där idéerna om att det här måste ha varit en romersk koloni och så. Där idag så står det utom allt tvivel att det här var just en inhemsk afrikansk civilisation. Inga spår av andra folk på något sätt. Utom ganska sent då när de har handel. Ett problem med Stora Zimbabwe är just då att vi vet inte så mycket om det. Det är mest arkeologi. Det finns också en del lokala muntliga traditioner. Men de är ganska svåra att bedöma historiskt. Och en stor fråga är varför det här imperiet försvann egentligen. För närvarande det som arkeologin tyder på, som väl är den bästa förklaring vi har, är att det har med miljöomständigheter att göra. Det här stora Zimbabwe-riket blir så framgångsrikt att det skapar problem för sig självt. Det är att det överanvänder jordbruksmarken runt omkring. Och då, om man använder jordbruksmark för mycket så blir den utsliten och slutar ge så mycket mat. Och då, har man ingen mat, då måste man flytta därifrån. Och för närvarande är det då vad man tror var orsaken till att de här stora städerna avfolkades. För när på 1800-talet när européerna kommer dit, då finns det som sagt inget stort imperium här. Utan det är avfolkat, människor har flyttat därifrån. Och det är öde ruiner. Men den här frågan om just varför Stora Zimbabwe egentligen försvann kan ju leda över till ett mer allmänt resonemang om men varför försvann de här rikena då? Om Afrika hade så här imponerande handelsimperier på 12, 13, 1400-talet, varför finns inte de kvar idag? Och första försök till svar på den frågan kan vi få genom att vi lyfter fram det här. Det här var handelsimperier. De var så beroende av handel för att kunna upprätthålla sitt välstånd. Om man är beroende av handel för att upprätthålla välstånd och stabilitet, då finns det ett tänkbart problem, och det är att någon kommer och är bättre på att dominera handeln än en själv. Alltså att det blir konkurrens. Och det går nog att tala om både inre och yttre konkurrens om vi tittar på både de västafrikanska imperierna och statsstaterna i öster. Och med inre konkurrens, då menar jag just andra afrikanska stater. Men även afrikanska nomader. Och med afrikanska stater, det här är ju tydligast i Västafrika, där vi har då det här stora riket Mali, det växer ju fram på bekostnad av den tidigare staten Ghana. Så de konkurrerar framgångsrikt mot Ghana och tar över. Och sen gör Songhai samma sak mot Mali, att de kommer och konkurrerar framgångsrikt om kontrollen över karavanhandeln där. Och så tar de över så småningom. En annan faktor som spelar in här är nomader. Alltså icke-bofasta folk som kommer och invaderar och
skadar till exempel karavanhandeln eller bosättningar och sånt. Och det här är någonting som förekommer över hela världen. Det här har vi ju från europeisk historia med Roms undergång. Där kommer de här germanska nomaderna och attackerar och skapar problem för Rom. Vi har i Kinas historia om olika nomadfolk, till exempel mongolerna som invaderar. Och det finns också i Afrika. Att det är nomader som håller på att attackera. Vi har belägg på att det är nomader som attackerar Mali på 1400-talet. Vi har belägg på att det är nomader som attackerar Swahili-staterna på 1500-talet. Är det om jag minns rätt. Och det skadar naturligtvis de här staterna. Man kan också fundera på om nomaderna är relativt starkare i Afrika just därför att det inte finns så himla många jordbruksytor i Afrika. Och därför är relativt större del av befolkningen nomader. Och därmed så blir nomadgrupperna starkare överlag än staterna. Vilket då hotar staterna ännu mer. Det finns också yttre konkurrens och då är det, tänker jag mig att det är då europeiska stater som börjar komma in och det är på 1400-talet så börjar Portugal komma in. Portugisiska handelsmän, fartyg och soldater letar sig ner längs Västafrikas kust och börjar försöka få kontroll över handeln där. Och hur mycket det här påverkar Mali är svårt att säga, men någon roll spelar det väl i alla fall. På 1500-talet så kommer portugiserna runt och börjar bråka med Swahili-staterna. Och för Swahili-staterna blir det väldigt mycket så att de hamnar i kläm mellan två stycken imperier. Dels är det Portugal som kommer då runt Goda Hoppsudden i södra Afrika och börjar hota dem. Och dels så är det Osmanska riket då, muslimskt välde som kommer norrifrån via Röda havet och sätter press där och Swahili-staterna kläms då mellan de här två imperierna och tappar sin självständiga position och blir beroende på olika sätt av antingen Portugal eller Osmanska riket. Så den här konkurrensfaktorn med andra stater och grupper som kommer in och påverkar är det centrala i varför de här rikena försvann. Jag ska också nämna ytterligare en faktor då, och här kan vi tala om någon slags afrikansk djupstruktur, befolkningsglesheten, alltså att Afrika är relativt lite befolkning och det här påverkar på två sätt. Dels just det här förhållandet mellan bofasta och nomader. Att nomaderna är relativt starkare. Och därmed kan hota staterna mer. Men också i att om det är områden som är relativt glesbefolkade. Då blir det mycket svårare för staten att upprätthålla någon kontroll över de områdena. Det blir långa sträckor för statliga tjänstemän att färdas där det inte finns så mycket som kan understödja dem och så. Det blir svårt att bygga upp någon större infrastruktur när det inte finns någon folk i områden och så. Och det försvårar kontrollen och därmed underlättar för konkurrenter att hota den här staten.